Nej, men det är ultimate. Det här högsta. Digidestined. Digidestined. Första amerikaner eller... Det hände Símun. I'm sorry. Oj, jag har sagt att Spæla, say it again. Han är en hackare. Shit. Nu checkar jag helt. Det är en cheeseburger. Tentamon gonna fuck your shit up. Så samtidigt körs måste jag ha Tentamon. You måste ha så där. Nej. You? T-E-N-T. Ja. Nej, det är så på farmeter. Kanske jag japansk nu. Okej. Nej, googla det. Fucking Tento man. Nintendo man. Bättre. Yes, sure. Fucking X. What is this? Jag kunde göra såna bättre med det tycker jag. Crew. Esbern, you better watch out cause I'm coming for you. Oh no. I'm dead. No! I can't say I Får appreciate du that. ha mässar vid Mr. X? Oh, yeah. I ain't afraid of no X. What? Nu ser det ut som ifall jag åkt vid Símun, va? Ja. Men Plot nej! twist. Plot twist. Oh shit. Plot twist. Nej, Plot. nej. Ja? Am I here? Oops. Allt här. Hej då. Det är inte alls han firman där. Jag tror det är lätt att switcha för ägare. Aj! Skulle du räka där? Single that Han har släppt på honom in i minne. Ja, men. Yes! That's not the... I rakte for gott for my own good. Du är större boster, du kanske jag visste. Ja, det är Alltså, vad är det arch-nemesis Jamuli, ja? ja? Ja. Jag har alltid egen tror jag det. Är arch-nemesis, så var det two bad guys. Oh fuck, Agumon! Agumon! He's so fucked! Gotta fight fire with fire, right? Pill on the... To bring the twit baby flame on me. That's just peachy. Pill on the... Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Okej, det må vara fancy då. Jag kan inte missa det är möjligt. Kanske gå fucking Esbern. Kan du också strafa dig i vattnet? Kan man det? Nej! Ja, det kan man. Cool. Det kan man. Jag tror inte det var bäst att säga. Men det är dock inte vi är klara om det så är. Okej, Ja, got det them är on. checkt att som först nu. Yeah, man. Jag var det? under Arren. Whatever. Vet, går man inte till corporate. Yeah, man. Det går man ja. Nummer 2. What the fuck? Come on, awesome. Jag kan bara köra fiskar när han tatt i vatten. Ja, och han kan bruta till en som här hammare som bara fuck you. En här hammare. Du ska gå gabbo man. What the fuck? Ja, men han blöjde han. Fucking gabbo man. Bästa närande. Fiskar som vad? Han var inte slatta mera fisherman för han. Lägg dem bara. Alltså så superpower är att jag fläckar på fisk. Alltså. Oh, nej, sånt där X. Ja, nu får jag att ett liv som vi måste Esbern. Jag vet inte. Wish som Mario. Att det är inte en liten jag som Super Mario Big. Come on där. Nej, Come on. det är det inte. Shit.
Det Mr. X en crazy professor som just som botta här som X1, X2, X3, X4, X5, X6, X6, X8. Och så Mr. X. Mr. X, ja. Nej. Det är evil mastermind. Det är inte on top of my game idé. Ja, cool. Men det fick så skatte 5 löv. Det är inte galet. Alltså, jag tycker inte på att det var ställt efter man så. You my judge! Jag tycker inte på att det. Don't ruin my dreams, Jag man! tycker inte på att det. Vad fuck är slingshot? Eller... En som var mega cool, det var en sån här stingman eller fucking här. Det är nästan så nästan ormen. No, jag bara been on British. Kassa. Fuck! Jag kan inte tycka att göra det där. I ain't even mad. Wolverine, double kill. Nej, för inte. Sir, yes, sir. I don't. Fuck this. Väl klar. Well, Kattamon och Goman. Det är samma stäv jag tänkte man. I Sverige på det gör man. Det är gott hvis du ska. Jag får googla det att han har ser runt det. Jag var ska Simon, jag googlade R2. Så jag har rätt. Fuck. Okej, det står jag spärrar nu. Ja, det är så det. Dash bad luck, old boy. Very good idea. Very good Först idea. snackar jag är. Esbern. Ja, det var British. Exact time. British. Jag hukte för negativ jakskast för det nu. Bloody hell. Didn't see you there, old man. Reinforcements have arrived. Ja, Vad alltså det stavas vid T och inte D, motherfucker. Nej, det är sant det det. Det tror jag du googlade vid det. Nej, jag ska inte. Jag Googla skriver Digimon och du kommer listig här och googla där man. Och det stämde till. Digimon, T-E, kämpa. Vad står det? Levi Eric är aspect. Ska till han. Stäva så här som skit att säga. That's right, Mr. X. What rotten luck. That's what, Mr. X. Idea. Fuck. Good. Okay, the next level, Tit. At the next level. Oh shit, först att göra och sko. Ja, jag vill att det blir Gaboman, så jag har sagt. Nej! Vem är du inte? I'd say the old boys kicked the bucket. Det minsta hoppar i ens vatten. Reinforcements have arrived. Reinforcement has arrived. Ska vi rulla fancy? Yeah, gör bara det. Go ahead, Levi. Make my day. Right. Hur pansar man? Vad plaggar man, vet jag? Jag blir stiv, jag säger. Ja. Oh my, du är helt jävligt du. Well, Easy target. Oh my god, det var just allt. Some Digidestined vidare då. Heter. One shot, one kill. Sorry! Heter. Too easy, huh? Queers two shot bakanare. Medic, yeah. Oh, that's just peachy. That just peachy. att det var faktiskt min plan att gräva i nyer och göra självmord, ja. Du var med och till Showman. Ja. Right. I believe you. Och helvete Action Jones är. Får jag aktivera min ammunition? Jag var faktiskt... Ganska det så stealth. Ganska X3 är the stealth model. Ow! Så heter...
Ska jag få det ut därifrån? Jag har alltid ska bruka baseballbat. Boja nu. Man kan stadigt drepa det. Shit. Jag vet inte hur ska Det jag är få det också ut hela därifrån. ett land med fast vet. Ja? Du borde bruka baseballbat. Boja nu. What the fuck, Esbern? Shit, Esbern. Och han äger efter till äger. Shit. Man. Ja. Men tastatur vet jag en mata bjärgam på ja. Bitch, jag gär för Flawless. Well, Mr. Chester won't even be mad. Oh fuck, han kan få göra något helt där. Tänker vi har grävat på där i Sjama grävat. Rufus! Får jag dott i köret då? Ja. Men jag får prova we're at next level. Det är stole. Yeah, I'm just bad shit, huh? Oh fuck, it destroys back on! No! Fyra Levi! Fucking stealthy DJ. Oh fuck, så cool som man. What? Doing! Okej, hvis jag faktiskt klarar det så får jag ett fire, men så är jag till en arden. Village. Slå på kors. Ja, det är Bjarga X3 Esbern. Vi är trepa. Okej. Nu må Nej, Bjarga X3. Very good idea. Okej. Jag vet inte hur det går. Jag kan inte bli ut för jag kan ge det här. What? Ja, det är next level. Hey! Nej, good luck you do, yeah. Ja, jag vet. Fyran. Ja. Du ska pitcha gear så är det som cage match. Cage man. Jag ska släppa då igen. Hej kan det. Så hoppar det. Fuck! Jag vet inte vad du göra. Pokan! I say, be a good chap. Det kan jag inte. Yes. Bad shot, soldier. Okej, Reinforcements börja nu. Nu incoming. är det han. Då är nästa slä. Eilbacken nästan. Not fair, Símun. That's not fair. Så du inte strös vid det som är skottet. Go out with a bang, man. Zero Jesus, squad. Only hand grenade. Ja, jag tycker det är kär.